Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hållorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hållorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Helppo vattno med rongunu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hånglarna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, Hej som vita. Vi ska vara bastu, hånglarna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.